I Kalmar betalar vi skattepengar för att kommuner och landsting ska kunna få köpa billigt. Men den här vagnen, en likadan men tillverkad i Dorotea, får inget statligt stöd. Vänskapsmygel hävdar man på flera olika håll. Men historien går längre än så. Det är nämligen snart 7 år sedan ett litet företag i Kalmar tillsammans med landstinget och Socialstyrelsen utvecklade ett mobilt förråd där man också skulle kunna transportera skadade. Resultatet blev en katastrofvagn som Socialstyrelsen köpte för att sedan sälja billigt till kommuner och landsting över hela Sverige. Svagheten med den vagnen var att när man väl hade plockat ur den utrustningen så kunde man inte använda den till i stort sett någonting annat. Det fanns inget borutrymme, det fanns ingen värme, det fanns ingen belysning. Vilket var svagheten med den vagnen. Ja, klagomålen mot katastrofvagnen blev många. För i fattiga landsting hade man inte råd att köpa in ett tungt, svårflyttat mobilt förråd. Nej, istället ville man ha en lättare vagn. En vagn som skulle kunna fungera både som sjukstuga och som transportvagn. Så Socialstyrelsen fortsatte sitt samarbete med Kalmarföretaget Svenska Cargo och utvecklade en till vagn, en sjukvårdsvagn, som i första hand var avsett för omvårdnad av skadade. Men samtidigt i Västerbottens inland, i Dorotea, där husvagnskulturen funnits sedan länge, höll man redan på för fullt med att utveckla en alternativ vagn. En vagn som hade både förråds- och sjukvårdsfunktion. Nu har vi ju varit tillsammans med Eskarosser och tagit fram den här och universitetssjukhuset och massa andra inblandade. Så vi har ju som successivt utvecklat den som vi tycker blir bättre och bättre. Men medan man byggde vidare på den alternativa katastrofvagnen i Dorotea fick man höra ryktesvägen att Socialstyrelsen skulle köpa in 110 liknande vagnar från Kalmar. Så man skyndade sig att faxa in en offert. Jag tror inte vi har fått samma underlag eller förutsättningar att lämna offerten på. Socialstyrelsen ville alltså lägga drygt 5 miljoner av statskassan på inköp av Kalmarvagnen. Men när Dorotea-företaget överklagade saken till länsrätten tog de genast tillbaka sin upphandling. Idag betalar de istället ut drygt 40 000 kronor till alla kommuner och landsting som vill köpa Kalmarvagnen. Vill man köpa Dorotea-vagnen får man ingenting. Nej, de hade inga brister. Den var för stor och för dyr och för exklusiv för våra förhållanden. För stor och för dyr, säger Socialstyrelsen. Men låt oss då titta lite extra på de bägge vagnarna. Dorotea-vagnen kan ta 4 sårade, Kalmar-vagnen bara 1. Dorotea-vagnen kan lika gärna bli en ledningscentral, det kan inte Kalmar-vagnen. Dorotea-vagnen kan dessutom på 5 minuter få upp full värme och full belysning tack vare ett specialkonstruerat aggregat. Den specialkonstruktionen har inte Kalmar-vagnen. Men Socialstyrelsen är sista myndighet och de har fattat sitt val. De vill bekosta 2 vagnar istället för 1. Vilka konsekvenser får de om Socialstyrelsen ger bidrag på det här sättet till en vagn som inte är lika bra som ett annat alternativ? Spelar det överhuvudtaget någon roll? Ja, det är ju tredje part som drabbas. Plus att vi kanske på räddningstjänsten gör ett sämre jobb. Och när man inte har kanske full resurs som vad man kan få. Efter starka påtryckningar vänder nu nämligen Socialstyrelsen och låter Västerbottens landsting bestämma själv vilken katastrofvagn de vill köpa in med statliga pengar. I Norrbotten däremot är man tvungen att rätta sig efter Socialstyrelsens rekommendation för att få halva katastrofvagnen betald med skattemedel. Landstinget i Västerbotten säger att de ser vändningen som ett bevis för att Socialstyrelsen gjort fel när de valt ut en katastrofvagn som tillverkas i Kalmar istället för de lokala alternativen. Men ingen från landstinget vill dock kommentera saken framför kameran eftersom de betraktar Socialstyrelsen som en alltför mäktig fiende. Debatten runt katastrofvagnarna blossade upp då Socialstyrelsen valde bort den så kallade Dorotea-vagnen utan att ge någon ordentlig motivering. Istället ville man satsa på en vagn som tillverkades i Kalmar av ett företag som Socialstyrelsen ofta samarbetar med. Det är beroende på att de var bara hälften så dyra i prototypkostnad jämfört med Dorotea-vagnen. Dessutom passade de in i vårt koncept.
Men när länsrätten granskade ärendet stoppade Socialstyrelsen själv upphandlingen direkt. Och för företaget Lövesläp i Skellefteå, som var den starkaste konkurrenten till Kalmaralternativet, kom beskedet om den avbrutna upphandlingen som en chock. Och sen skulle då projektet upphandlas, och då i det läget fick vi också veta att vi var två konkurrenter kvar om det här. Vilka var de? Det var vi och så var det Cargo nere i Kalmar. Enligt Lövesläp hade Socialstyrelsen nämligen tänkt dela på orden mellan dem och Kalmarföretaget. Något som nu visar sig vara helt felaktigt. Ja, det kan jag inte säga med säkerhet, men i slutet gick det rykten om att vi, Cargo, och vi hade lite olika koncept som kunde passa på olika områden i landet. Och att man hade för avsikt att dela upphandling så att vi skulle få hälften och Cargo skulle få hälften. Vi kan ju inte ha en vagntyp i Norrland och sen en annan vagntyp i södra Sverige. Därför att vi har ju ett krav på att utbilda personalen för det här. Och då måste det vara rikslikt. Det måste vara likadant eftersom vi har centraliserad utbildning. Det har jag aldrig hört talas om, och jag tycker vi har varit, jobbat så länge med det här projektet, haft mycket god kontakt med de här människorna, och jag har aldrig hört den åsikten.